Men fan är det nu? Just det, det är fredag. Idag kommer ju fredagsbudet. Fina rörelser här. Det är bra biceps, så blir man lite starkare också. Så inte magen spricker. Mina saker, eller mitt 10K-last som jag förvarar mina pengar i, som jag har tjänat ihop. Ja, nu ska jag fan upp. Tjenare! Många Coca-Cola, va? Det är bra. Jo, här kommer 5 kilo godis och lite läsk och lite gott och blandat. Ja, det är gott. Och sen kommer trimmet här med 50 Coca-Cola! Jävlar, det är riktigt bra det. Kan du hjälpa mig? Jag är så jävla stark. Ja. Jag kan med finkar och allt. Vad fan! Ja. Ställ vi in de här priserna då? Eller ska vi dricka upp dem direkt? Mina kompisar kommer och sa, vad bra du. Göm dem på de bra ställen, för jag ska... Mina kompisar får inte se att jag har Coca-Cola. För de får dricka kaffe. Och så får jag gömma de här gott och blandat här. För jag köpte kaffe till dem. Ja, kaffe är typ det enda jag inte gillar. Annars är jag en algätare. Så gå och lämna skiten, jag orkar inte det här. Fort, kärregod. Ungefär 160 bra finns det. Ja. Vi rullar upp sen så de kan se hur mycket det är. Ja. Här rankas på hur finns det allt. Det blir 10 000 sen. Ja. Ge mig saker. Här är det gärna med att pengar har sparat ihop på sådana här mässor. Vilket som är den fetaste. Då har jag vunnit alla. Jag vinner alla priser. Vilket som är den här 15 000. Jag är med i Guinness rekordbok. Jag är den fetaste. Du fick den här 1 000. Och det är den här jag känner till ihop. Så sitter jag bara hemma och äter Big Mac. Det är 10K eller 15K där i. Så blir det bra. Så ses vi nästa fredag. Klockan 20:00. Fixar allt. Ska du ta 15 kilo godis nästa gång? Ja, men jag har magdans. Magdans. Nästa fredag. Oh, då blir det 15 kilo godis. Ja. 100 Coca-Color. Det blir fint. Okej, nu ska jag visa vad jag fått. Där har jag packat upp allting så snart. Så, ja, ser ni. Här blir mycket kikchoklad. En liten sån. Kom på denna sidan och visa. Här, gå hit. Kom hit. Här kan du se också lite, här är alla Coca-Cola. Och sen ska vi så här vara till mina gäster. De får lite en smakis. Lite smakis och frukt. Nej just det här är för gott. Det måste jag ha. Där. Och så får de två, nej de får bara en smakis, för jag måste ha en. De får dela på en smakis och så får de kaffeskiten och så får de lite frukt. Så. Tack för att ni kollade på videon och vi nu får gärna göra tumme upp om ni vill se en medelliv som fetto, men varje fredag så kommer det komma upp en video så ni vet det och ni vet introsarna. Just nu leder Draws Gaming och Intros intro. Och Sui Intros intro ligger lite efter Draws TV's, eller Draws Gaming och Intros leder lite. Men vi kommer vänta lite med det och se vem som vinner. Det var det. Så ni får gärna tumme upp om ni vill se mer Levin Soffetto som jag sa innan. Men bara fredag och om vi vill göra en video någon annan dag så kommer vi också göra det. Men på fredagar, vi har ingen bestämd tid då på fredagar. Men tack för att kolla på videon, hej då!